I den här uppgiften så ska jag titta på funktionen som ser ut så här. Y är lika med x i kvadrat minus 2x plus a. Och jag ska studera och se vilket a-värde som gör att den här funktionen har ett enda nollställe. Och i b ska jag titta på vilka a-värden som gör att den saknar nollställen. Så det jag gör det är att jag sätter det här uttrycket lika med 0 eller den här funktionen lika med 0. Så får jag att 0 är lika med x i kvadrat minus 2x plus a. Och så löser jag den här med PQ-formen. Så då får jag att x är detsamma som halva koefficienten före x-termen med ombytt tecken. Så det blir en etta plus minus roten ur. Och så får jag 1 i kvadrat. Sedan har jag minus a. Och den här funktionen då har ett nollställe om den siffra eller de siffror som finns under rotentecknet blir noll när man lägger ihop dem. Så jag ska ha att 1 i kvadrat är 1. 1 minus a är lika med 0 ger att funktionen har 1 nollställe. Därför att om det här blir 0 så blir roten ur 0 0. Och då får jag lösningarna som x är lika med 1 plus minus 0. Så det kan vara 1 plus 0 som är 1. Eller x är lika med 1 minus 0 som är 1. Och det här då ska bli 0. Då tar jag och löser ut det. Så svar. A ska vara lika med 1. Då har jag ett enda nollställe. Men när saknas det då nollställen? Ja, om jag tittar på det där sambandet som jag fick när jag löste med PQ-formen. Så fick jag att x är lika med 1 plus minus roten ur 1 i kvadrat som är 1 minus a. Och då är det så här att om jag får ett negativt tal som jag ska ta roten ur så går det inte att ta roten ur. Så om 1 minus a är mindre än 0 saknas nollställen. Så. Och när saknas då nollställen? Ja, jag tar och flyttar över a på andra sidan. 1 är mindre än a. Så när a är större än 1 så saknas nollställen. Så svar. När a är större än 1. Jag såg till att gapet pekar mot a här. När jag bytte plats på dem. När a är större än 1 saknas nollställen. Så.